Kolla, där. Stor leende. Ja, men så här, en ung målgrupp, människor som... Kolla, ja. En selfie. Och så visar hon det, helt fantastiskt. Om jag, om jag ska vara ärlig, Tony, det är den här jag gillar sämst av alla. Hon är överlycklig för att hon dricker havredryck. Nej. Jo. Hon är uttråkad för att hon fick göra den här i 3 timmar, men...